egentligen. Och vi har en 4-0-ledning för Skövde. Målskyttna så långt. William Kangas 2, Matteus Littmanski 1 och Jack Pryl 1. Jobba!
Och hur mål har vi? Carl Möllerstedt. Yeah.
och fyra snabb replik av Sköldes nummer 9, Edvin Gustafsson.
Och förändringsvis på att killarna från Skaraborg kan slunga iväg härliga skott från 9 meter.